alla hjärtligt välkomna. Om inte kaptenen Rune har gjort det här redan på morgonen. Men det är också nytt folk som stiger på. Tranåsbor, inte minst. Gäster ifrån andra vatten. Och det här är alltså andra delen av torgturen som börjar på morgonen. Som dessutom fungerar som rulltur till Tranås tillbaka igen. Vi har varit i Alexander. Sjöborna, som vi kallar dem så. De ska helt träffa in. Ja, det går alltså i stund. Där såg du Hector, kapten, sen Olof Sjöberg, maskin, 80 år där, och Göte Johansson på däck, som svarar för er välfärd. Den här hamnen, småbåtshamnen här, den anlades ungefär 1905-1910. Och de här unika båthusen här är ju inte vackra, men de är ovärderliga, påstår båtägaren som förunnas att ha ett båthus över sin båt. Tidigare 1905 så var ju inte hamnen segelbar. Ån var inte segelbar, vi hade en bro här uppe vid Tranåsätteri. Och då fick man gå ifrån Tranåsätteri in till Tranås. Sen togs bron bort. Och vi kan åka bort på Svartån. Det är bara den lilla biten av Svartån vi kan segla på, kan vi säga. Den kommer ifrån Nässjötrakten, Ormaryd. Och faller 100 meter, inte minst med ett antal fall. På höger sida så ser ni Tranåsätteri. Vi passerar just nu Brofästet. Jag pratar om Bro fanns en gång i tiden. Tranåsätteri ägs av Viktor Stockholms Åberg, medicindoktor i Linköping. Och den omtalade Tranås namn redan 1345. Alltså långt innan Tranås ens var påtänkt. Så hette detta Tranås. Turalderi, hurra! Där såg jag en pike så fager och fin. Jag önskade blott hon var kärsten min. Turalleri, turallera. Nej, jag kommer, men jag är klart till mötet. Klart är så. Jag sitter i Södra Sands hemmyskola med Alexander en sommar eftermiddag. Den ljuvliga värmen har äntligen kommit. Bo Anker. Du är en kändis. Du är någonting som är expert på både ångbåtar. Tala högre så alla människor hör det. Du är expert på både ångbåtar och Stockholm. Ja, vad sätter du för gamla ångbåtar eller Stockholmstad? Ja, Stockholms stad skulle ju knappast ha funnits till utan de båtar som så småningom blev ångbåtar. Nu är jag lite renegat som det heter eftersom jag inte håller så styrt på skärgården. Utan jag håller på Mälarsidan. Som är ju Sveriges största insjö. Därför så tycker man ju det är hemskt skojigt att få titta på Sveriges 19:e insjö. Som du har talat om för mig att Sommen är. Jag hade en klasskamrat som var uppvuxen här nere och han lärde mig då att man inte heter Sommen. Liksom man får säga Vänern. Det gläder mig att du har fått det rätta uttrycket på Sommen. Och med det härifrån. Vi är ju såna här sudetsmålänningar, min hustru och jag, som bor i numera i Tranås kommun, långt borta åt andra hållet. Och när man flyger över det här, vilket vi ju ofta gör, ska göra det om några veckor igen, då tror man ju att man hamnat i en skärgård när man tittar ner på denna del av Småland. Som är ju fullkomligt randat av större och mindre sjöar. Alla mycket vackra, alla mycket funktionella. Och alla tydligen fruktansvärt väl förankrade folks medvetande som finns på trakten. Både de bofasta urinvånarna och sommargästerna. Och nu så sträcker sig tydligen det här intresset ända bort till våra grannar i söder, till tyskar och holländare. Och man kan förstå dem som inte har någon allemansrätt. Ordet finns överhuvudtaget inte på tyska exempelvis. Hur de reagerar när de kommer hit och får se. En sån här stor bergknalle. Man frågar om vem bor där? Svar, ingen. Vem får gå där? Svar, vem som helst. Det är väl bara vi svenskar som egentligen i de djupare leden inte har klart för oss vad det är vi har här in på oss. Det är därför som jag alltid säger att jag fattar.
fattar inte hur folk ser ut som lämnar Sverige på somrarna. Även om det regnar. Detta paradis som det är, bara man gör sig lite besvär, kan avstå från en del. Och en av de mest paradisiska platserna, det ska vara så här, en gammal hembygdsgård, en gammal kyrka, en gammal vacker som den här. Och jag undrar om inte Adam och Eva skulle trivas här. Vad tror du? Jag har blivit beskylld personligen för att saluföra en sjö. Någon säger att man ska inte sälja det bästa man har. Vad säger du om turistpropaganda överhuvudtaget? Är det ett fult ord? Är det tillåtet att göra propaganda för det vackraste du vet? Oh ja. Få folk att... Man ska dela med sig helt enkelt på ett vettigt sätt. Jag har ju sysslat med utbildning av guider i det tunga Stockholm i 20 år. Och skrivit en massa böcker om det där. Det gäller bara att man får ju inte proppa folk för fulla. Det ska vara en idealisk balans mellan skämt och allvar, fakta, och fakta kan ju också vara socialt slag och sådant. Och tillåt mig med, ja, låt oss säga expertens rätt att säga att det jag har hört idag, det var toppen. Det här kan du. Ofta är det så att det är amatörerna som kan det bäst, därför att de känner för det. Och kanske har de åkt med så många gånger själva så storknat och lärt sig att så där ska man inte göra, så där ska man inte säga. Den farligaste risken en guide löper som har dåligt omdöme är att bli banal. Jag skulle tro att det är omöjligt med den här miljön och det som finns att berätta här. Och med den här storslagenheten som ju är positiv, den är ju inte skrämmande ett dugg. Jag brukar säga till folk när man hamnar i såna här miljöer, ser omkring, tala sen om för mig vad det här är för någonting. Och de tittar och de säger innan de säger nej. Detta är Sverige, vårt eget land. Ta vara på det. Var rädd om det. Tycker jag ni verkar vara här nere. Får inte tala om att ni har den där underbara ångbåten som vi har kajkat omkring med nu. Den där skulle jag vilja ta under armen och ta med mig hem, men det får jag väl inte. Nej, Boxholm, Vikersundsbolaget, får vi väl hoppas bli rädda om båten. Den kostar pengar. Men 80 000 hade sagt om året, men jag vet inte hur det... Vi hoppas att den får gå kvar, att den räddas. Nu är det väl en av de få ångbåtar som är bolagsägd. De flesta båtar är ägda av ideella föreningar och entusiaster. Och du är en av dem. Den där säger du kostar 80 000 om året i drift. Ja, men den måste ju ge glädje för en miljon minst, inte sant? Och det är ju en fantastisk utdelning som dessutom är helt inflationssäker. Glädjen har ju ingen känning av sånt där. Det är ju det som vi ska ta till oss på vinterhalvåret. Då ska man minnas vad de sanna filosoferna säger, att få saker är så underbart som dåligt väder, därför att det är då det är så skönt att komma hem. Den svenska sommaren i ett sånt här landskap, den byter vi mot absolut ingenting. Det här ska vi tala om på juldagen när vi sitter hemma och jag har snuva och har kalla fötter och allt möjligt sånt där och tända ljus och är långt in i den svenska långa kalsongernas natt. Va? Då ska vi tala om det här. Men jag är fullt i stånd att sätta mig här och tala om julafton. Just nu. Därför att vi lever ju av våra kontraster. Småland, kontrasternas land. Jag är ju lite smålänning eftersom min far var det. Och jag tycker det här är bra. Jag träffade en norrländska alldeles nyss här och hon trivs alldeles utmärkt. Så jag tror att det är... Vi kan väl dra en gräns någonstans där freden vid Brömsebro gick innan den kom till och säga att det här är bra, men på sommaren så åker vi inte längre ner. Eller du åker inte alls härifrån? Nej, helst inte. Inte på sommaren. Torsdagen den 29 januari 1987. En helt vanlig morgon. Vanlig så tillvida att posten har börjat sitt jobb redan före 6 på morgonen. Jag vet inte när den första kom, men nu är klockan 6:10. En kall, gnistrande kall vintermorgon. Har vi tagit oss in på postlokalen på
i hörnet av Bankgatan och Nygatan. Och där är råder febril verksamhet. Flinka flickor sorterar post och herrarna har fack som de stoppar in tidningar och brev i till synes ett visst system som måste fungera. För här gäller det att vara snabb. Ingenting har ingen tid lämnas över, för posten ska ut till sina kunder och har väl redan börjat att distribuera en viss del, tror jag. Febril verksamhet tidig morgon. Du heter Anders Delfors och har anförtrotts en hög med veckotidningar och tidskrifter. Vad är ditt jobb alldeles närmast? Ja, det är att ta och slänga av posten i fackerna och sätta här nu lite grann. Är det vanliga enstycksabonnenter som du sorterar i? Ja. Eller är det något särskilt system det här eller? Ja, det är i summen jag kör här och liksom att det är upplagt då efter en viss gångordning. Här är. Och idag har jag med mycket sia med mig ut här. Det är Aha. mycket träarbetare i summen är det. Så det, har... det påverkar jag. Påverkar mycket, ja. Men inte en abonnent ska inte ha, eller en kund ska inte ha allt detta eller? Det är flera stycken. Det är flera stycken här som är uppdelade. Efter gator och system. Får du själv köra ut det sedan? Det körs ut med en sån här postbil sen. Jaha, men det är inte ditt jobb? Jo då. Alltså? Ja. Är du lantbrevbärare också? Nej. Jag kör i mestadels i Somsamhället. Ja. Ja, ja. Och bråttom har du eller? Ja, det går på. Det... Så här på vintern så... Får man ju ta det lugnt, för att då är det mycket post och man har vädret emot så många gånger, så att jag får ta det lilla lugna. Det ska du ha. Ja, idag är det torgdag. Fredagen den 25 juli 1986. Det är egentligen sista semesterdagen på industrisemestern. Semesterfredagen. Och kommer väl så småningom lite extra folk idag här till torget. Solen har tittat fram efter ett regnigt dygn. Och värmer. Även om vi drar lite granna ifrån söder. Torget är så likt. Med äggknallar, grönsaksknallar och lite har det väl kommit till. Med, man kan prova kjolar och kläder och köpa skinnsockor och man kan köpa det mesta på Tranås torg. Det har väl diskuterats, den här torghandeln. En del handlare lär av kontoret på fickan och är inte riktigt så där etablerade försäljare. Men jag tycker vi ska slå vakt om vårt fredagstorg i Tranås. Här ska ju hända lite saker vid detta torget också. Tittar jag till vänster så står det reparationstjänst på den gamla affären som sålde garner och tyger en gång i tiden. Det ska ju rivas och Stures konst som ligger lite längre bort har annekterat hela längan. Och Tågatan till ska ju flytta bort till gamla centralhotellet. Och där gamla Victorias konditori, numera konditoris gästa ligger, den längan ska väl också renoveras och snyggas upp. Och det kanske kommer ett nytt hus här i hörnet också, skulle jag tänka mig. Efter den gamla gula längan som bosättningen hade väl som... förråd och lager vill jag minnas en gång i tiden. Lite små affärer har det funnits där, men och i hörnet låg ju torgcaféet framför andra, Victorias. Efter Victoria Lindén som redan 1938 etablerade sig här i kvarteret. Men caféet är så gammalt så det lär ha varit ända in på 1800-talet, påstod den nuvarande ägaren Sverker Lindén. Odo och jag här nu. Den 21 i 12.95 klockan 10.00 skulle jag hämta dig och här är jag nu. Och vi brukar gå runt i stan och pejla året som har gått. Och i fjol var vi den 22 vet jag.
Och nu får vi se vad som har hänt när vi går runt. Hänt och hänt. Hur var det här hos dig förresten i tidigt i, eller senare på hösten? Jag har bott här i 17 år, men jag har aldrig sett så mycket snö på denna sidan. Vi hade snö upp till över toalettfönstret. Halva min utsikt var förstörd. Och ända nedkanten av det rumsfönstret där, vardagsrumsfönstret. Och sen fick vi använda snöstorna för att komma ut. Det fanns ingen möjlighet. Ni kunde inte komma ut med öppna dörren då? Kunde inte öppna dörren på något vis. Det var jämntjockt. Det var den nordliga vinden på södersidan här som... Vilken dag var detta då? Förlåt? Vilken dag var detta? 18 november. Ja. Och den snöhögen har vi en rest kvar av och den lär väl ligga till våren. Så att jag har aldrig sett så mycket snöstorm ihopblåst utan... Vi fick hämta, vi klarade inte manuell kraft, vi får hämta en snöslunga. Folk ifrån de andra husen kom och tittade på våra snödriva som var kompakt. Ända utifrån, säga, det var den nordliga vinden som gjorde att, att det hade blivit det här. Så att, det var unikt, det var det. Du, Bosse, ja. I fjol gick jag att vi åkte ut i hette och det var en riktig vårdag. Det var soligt och det fanns ingen snö direkt. Det var väl ingen snö förra året? Nej, det var vår tror jag nästan. Det var det, ja. Då är frågan, när du tänker tillbaka nu då på sommaren, för det gjorde du i fjol. Du pratade om den sommaren som gick 94. Sommar 95, hur har den varit? Ja, det var underbart för att det var ju lite blötare på vårkanten. Och det gjorde det att löven och gräset vissnade inte riktigt så fort. Vi hade ju nästan samma hetta i minst 3 veckor i år också som 94. Så att jag vill säga att sommar 95 var väl så bra. Har du tillbringat den här i Tranås eller har du varit ute och rest någonting? Nej, jag är inte mycket. Jag hör ju till de där få som är väldigt stationära. Jag brukar skoja med att jag har en liten trädgård men jag har ett stort fritidsområde med 56 kvadratkilometer. Och det kallar jag Sjönsomen och bygden kring och där har jag varit flitigt i år. Så att jag har en liten tomt att titta till där. Inte bara min egen utan hela området kring sjön och det tycker jag är rätt så skönt. För ett par år sedan, Bosse, var du med om en tråkig olycka på vägen. Du blev påkörd har jag för mig bakifrån. Ja, det var det. När var detta? Tiden går, det var 1987. Oj då. Och tiden går och det är väl ett under att jag står här. Jag blev påkörd av en sovande bilist bakifrån, ja. Och tack vare att jag hade en stor tung cykel så gjorde jag en... Lär ha gjort en luftfärd på 8 meter. Landade på hjulen men jag klarade inte riktigt av utan jag slog i backen och slog i axeln. Och någon golfspelare eller bandyspelare blir jag nog aldrig mer med det. Jag har inga stora men... Sen nu har jag skaffat mig en cykelhjälm i det mån att det kan hjälpa för huvudskador. Hörde du, vi har ju gått omkring i många år. Vi har bland annat varit hos... gatudirektör Ling. Och då pratade du med honom om förbifarten. Det har jag och då glömt. Säger, ja, men det har du gjort, men det har du gjort. Det har jag glömt. Och då svarar Ling dig att det lär inte bli någon förbifart så länge som han överhuvudtaget jobbar här i stan åtminstone. Men nu är den snart här. Ja, det tänkte jag på. Vad betyder det för dig och dina färder till landet? Ja, Skobovägen, den vackra vägen, där kommer vi lite lugnare, det måste man ju säga. Den är otäck, riktigt otäck. Det upptäcker man snart när man cyklar. Jag har bekanta som aldrig har cyklat före som cyklar i somras. Och de sa att jag kan inte förstå hur ni har överlevt, men det har vi gjort. På Sveagatan, Netzels kiosk efterträdare. Numera är det en som heter Anders Gustafsson. Tidigare har pappa Lennart drivit den här kiosken. Och vad ser du, Bosse? Ja, jag tog ju Tranås tidning och hittade väl lite av varje. Det står att 40 förlorar jobbet i Aneby. Aneby är ju, det är ju Torebrings livsmedelsföretag som mister jobb. Sen har de varit igång. Parkhallen bygger något nytt uppe på. Och det där hade ju Gärskog synpunkter på igår. Nu försvarar han Gert Pettersson bygget. På framsidan ser vi Bruno, han har inte bara päls, han har hästar också. Och det kan hända att han tjänar så mycket på hästarna idag som på sina pälsar, det är mer än jag vet. Nu såg jag på ett ställe att man ska dekorera den nya tunneln, vilket är ett mästerverk av irrgångar tycker jag. Och då har han
Färnemyr fått i uppdrag att dekorera det, och jag anser att Färnemyr är den konstnär som kommer att bli en verklig Tranåskonstnär. Han är ju underbart tecknare. Nej, nu står det så här att man ska inte, kommunen ska inte anlita amatörkonstnärer, utan de ska anlita yrkesverksamma konstnärer, och det är alltid bråk om det mesta som kommunerna gör. Och en ny kyrka i Lindrås, annars är det mest att man inte ska äta för mycket och inte dricka för mycket med heller, antagligen. Nej, och det får vi inte göra, det vi har på sig. Det får vi inte göra, vi tillhör den skalan som får aktas för sött och fett, men vi klarar oss. Men vi är dock i en sån kiosk nu. Jaha, men det är det. Ja, det är mycket som jag inte får äta här, ja. Det är alldeles riktigt. Ja. Vi ska vända oss till Lennart, tycker jag. Gustafsson heter du? Ja. Ja. Har övertagit kiosken av nu med den bortgången Sturen Etzell. Ja, och Karin Etzell. Ja, just det. Det är min gamla kiosk det här. Jag bodde 27 år här borta på Hörde hos Sigge Andersson, så att jag har stått utanför och trajat och framför godsakerna och tidningarna många gånger här. Fick du inte äta godis då heller? Jo, det var det som var felet. Så att vi får aktas för sånt där skönsaker numera. Har du en kundkrets här borta? Det är något som behövs. Man kan säga en fast kundkrets. Det har du, ja. Tips och sånt där får du in. Ja, det fick man inte ha nu. Nej. Längre. Online ska det vara nu, ja. Online ska det vara, ja. Och det blir bra med. Och det har inte vi. Nej. Det är en nackdel. Det är en nackdel, ja. Det är det. Ja. Det var ju mycket tips. Nu får du försörja dig på bingolotto. Ja, det är en servicesak, ja. Ja. Men du ska lämna över här till din son nu. Det har vi gjort, har du redan gjort år, ja. Du hoppar in här då och då när det... Ja, jag är lite ställföreträdare. Ja. Det där med att jag såg att det var lite något rörelsehandikappad, gäller det fortfarande kioskerna? Inte alls, nej. Det är hård konkurrens. Men ett tag så skulle ju kioskerna delas ut till folk som hade ont i ryggen eller ont i benen. Ja, men så är det inte längre. Det är det, men det var en händelse då att du har... Ja. Eller fick du det tack vare en rejäl? Nej, jag fick polio 1900... Vad var det nu? Ja, det 60. Kanske gör det samma. Ja, det var någon gång på 60-talet. Men jag tänkte, fick du kiosken tack vare att... Nej. Det var så ett tag, det vet jag. Men det var många år. Andra tider, andra... Är det ett år sedan sist nu då? Ja, det är det nog. Brorsan gjorde ju smörbetårta. Gör du många marsipantårtor nu? Ja, det har varit några stycken, men... Är det speciellt här fram till eller? Det är det året runt, kanske. Men vi har förstört en... En fjäder. Han hoppar i väg. Vi är inte tål till vittan. Det kan det vara. Heyman, nyägare efter pappa. Du har 18 år här nu. Ja, 94 var det ju då. Så det är 2 år nu. Och du håller ställningarna, kommersen, folk kommer. Ja, det är vi glada för. Ja, du har ju bra bröd. Här är din pappa, det har du. Och limper, plockar du mycket förstå, tårtor. Det är det som gäller nu i princip, ja. De här dagarna. Du har bråda dagar. Hinner du med allt då? Vi försöker. Försöker. Bara folk kommer långa vägar. Jag minns när Holm sprang. Då var du med kanske när Holm sprang. Ja, just det. Jag vände på niskan här och tog två stor backar och rakade ner alltihopa. Mm. Det var affärer det. Allt utan bakom sig tog de. Mm. 40 man stod och väntade och skulle ha kaffe där nere. Det var affärer, ja. Sådana brakaffärer har inte du gjort än. Blanko köper sitta här med, va? Ja då. Vad gör det? Jo, vi har ganska många företag som handlar här. Det är skojigt. Ja, får vi önska god jul. Lycka till. Tack så bra. Ja, tack. Svårt att vara här. Två kaffe. Två halva frallor med oss på. Ja, hon har nog börjat, tror jag. Tina.
Hej Anders. Du är TV-bevakad det här laget. Du är TV-bevakad det här laget. Jag har en god man här som vill prata med dig. Vad är det för, vad heter det egentligen? Skobus-koncernen. Och det innehåller ju Skobus Bil AB. Ja. Som är ett moderbolag. Och det är det vi som håller till en trappa upp här. Ja. Och vi har 13 människor anställda. Men sen har personer också, får man väl säga. Ja. Sen har du också Motala också. Sen... Här nere finns ett bolag som heter Skobus Bil i Tranåtal. Personbils. Ni har dem, hand om. Och så har jag ett likadant i Motala, i Nyköping och Katrineholm. Oh, det var mer jag visste. Sen dessutom då ett lastvagnsbolag som täcker upp de här orterna. Det betyder det att du har skeppan full om du ska sitta som spindel i nätet där. Jag ser till att jag själv får så lite som möjligt att göra. Delegera ut med andra ord. Duktiga chefer också för varje år. Hur ser du då på Volvo-utvecklingen för det här året? Så att säga? Ja, det året som har gått har vi just summerat i någonting som heter Skobesbladet. En informationsskrift som vi ger ut varje i slutet på varje år. Och Volvo hävdar sig ju bra som vanligt och ökar sina marknadsandelar och kommer ligga runt 30% på en marknad, totalmarknad i landet på 165 000 bilar. Och det är förhållandevis låga antal om man jämför med 70- och 80-talet. Men det är i alla fall lite grann på väg upp ifrån lågvattenåret 1993 då det såldes 124 000 bilar. Tycker jag, så som designer av det här, att dina mannar här nere i högsta med synet har utmärkt sett dokumenterat Ågatan. Min Ågata har jag sagt. Var det det du fick när vi rev, när de rev den där spaljén? Ja. Alltså, när vi var tvungna att ta ner spaljén så bestämde vi oss för att de här tavlorna och teckningarna på, över kåkarna vid Ågatan, där jag själv som grabb växte upp och känner, kommer ihåg alla kåkarna. Ja. Så bestämde vi att då ska vi hitta en plats för den där de får sitta i fred. Ja. Och dessutom så ville vi exponera dem så trevligt som möjligt och satsade då på Christian Häckstam, designen som fick fria händer och sätta upp de här kåkarna. Och jag tycker han har lyckats väldigt bra. Ja, jag blev förvånad över den fina skyltningen jag hade. Och han har satt färgerna i teckningar och jag tycker det är så bra. Det här kommer få sitta så länge jag lever. Det kan jag försäkra dem. Jag är väldigt stolt över detta. Det är inte mycket kvar av de här i verkligheten nu. Det är ett fåtal stora byggnader bara det. En handfull som är nu ombyggda. Så att, men det fantastiska är att det här företaget som Skobus har sina rötter ur, det firar alltså 110 år nästa år. Ja, 76. 86. 86. 86. 86. 1886 kom min farfars far, så jag är alltså fjärde generationen. Ja. Och som Volvo-handlare firar vi 50 år i år. Ja. Så det är lite grann av jubileumsår, både 95 och 96. Då får vi tacka. Och här ser vi ju vad AMs Volvo låg först. Ja, just det. Och egentligen började det här i cykelverkstaden. Där har jag haft min första, jag jobbade ett år på Almqvistbilgeri där uppe. För det var här bilarna började att repareras i början på 1900-talet när de rullade in över landet. Sen byggdes det här 1923. Så revs det 40 år senare. Ja. Och så, för då byggde vi den här anläggningen som vi står i. Ja, just det. Och alla de här kåkarna försvann ju. Ja, det är borta alltihop. Sen har det försvunnit ända bort. Helgrens, ända bort hit är vår tomt. Ja, just det. Ja, ja. Ja, det är ju intressant att jag har fått äran att bevara dem här. För det var ju här de skulle vara på gatan. Ja, detta är ju... Ska jag säga kulturminne? Ja. Min stora sorg är att Nygatan köptes av Östring Sisjöns och försvann. Det skulle sitta i Åhléns huset. Men nu har jag skickat din gode man Häckstam att ragga efter detta Nygatan. Ja.
För det ligger någonstans till ingen nytta i någonstans, kanske i Sisjön eller var det ligger. Men där ska det ju inte ligga, det ska ju komma till ett bra kvartitranus tycker jag.